och välkomna till en ny vlogg. Nu tänker ni säga, vad 17 har du gjort? Och ja, det undrar lite jag med. Men jag har inte gjort någonting som är farligt, utan jag har gjort en ansiktsbehandling. Inga sprutor eller någonting, utan bara liksom en peeling. Men min hud har ju liksom reagerat, kan man ju säga. Och då tänker ni så här, varför gör du det här? Jo, för att när man blir äldre så blir huden mycket alltså så här, skörare. Och min hud har liksom, ja, men blivit väldigt matt och väldigt torr. Och därför har jag typ boostat den. Men det är liksom inga injektioner eller någonting. Även om det kan se ut så i detta nu. Utan det är mer en liksom laserbehandling och min reaktion på det. Japp. Men jag vill egentligen bara börja den här vloggen med att säga så här, att varenda gång vi lägger ut en vlogg så skriver så många människor så mycket fina saker. Och jag blir så rörd varje gång. Men alltså, verkligen med handen på hjärtat, så rörd. Och vart vi än åker så är det alltid någon som kommer fram och de vill ta bild. Och de vill liksom, alltså jag blir så glad. Jag vill verkligen att ni ska veta det, hur extremt glad jag blir. För det är helt enormt. Så tack, tack, tack alla ni som varje dag tummar upp, eller varje gång tummar upp och som skriver. Jag svarar på allt. Så miljoners tack för det. Men nu så är jag nere på KC, klockan är 08.04, vi är lite sena. Hela ska in klockan 8 och prova ut linser, för hon ser inte så bra. Hon har ju haft glasögon men vägrar ha på sina glasögon, för hon tycker inte att det är bekvämt och det är jobbigt att hit och dit och upp och ner. Och nu då så var vi gjorde en ny synundersökning och då visar att hon har synfel på båda, men det är bara en ögat som hon kan ha lins på. Och det ska typ hjälpa för andra, alltså jag vet inte. Men vi ska gå in och kolla ungefär. Hon ska alltså gå på linsinsättningskurs för linser. Ja, ni hör ju själva. Men återigen, tack. Hur var det fram? Du lutar dig framåt så du inte tappar den på golvet. Nu ska du peta in den. Vilket är höger? Den. Nej, jag vågar inte. Jag kommer att bli på jättemycket panik. Jättemycket panik. Men stod, fick du inte lärt dig hur du skulle göra? Jo, jag vet ju vad man gör. Ja, men då så. Det är bara att köra. Jo, nej. Så lär du mig sen. Ska du kolla uppåt också då? Nej. Nu tappar du den. Fel håll. I believe in you. Gud vad grym du var. Efter att gett upp 1000 gånger. Hailey, det är ju lika illa att kolla hur jag ser ut som du utan smink. Du är jättefin. Och du har linser. Eller lins. Du är bara en ögat. Jag ser ju skit av andra också. Men du ser väl bra på det ögat som du har nu. Och tänker att då kommer det ju vänja sig förmodligen. Det var ju som hon sa. Att det känns skitläskigt. Ja. Vad är det som känns läskigt då? Jag känner ju att jag har något öga. Ja, men det kommer du vänja dig vid. Du är grym. Open up. Den där knäppen. Den här brukar jag blippa när jag har en nyckel. När du har nyckel. Men Ulla och mamma tvingat mig ut och spruta. Nej, men du måste ta hepatit, din andra hepatitspruta. Varför det? För att du har bara ett, du har tagit två sprutor. Då kommer jag leva Thailand ändå. Nej, fast det vet man inte. Nej, men om du får hepatit så kan du fara illa. Det dör. Du kan bli sjuk. Ja, jag blir sjuk. Åh, äckligt. Ja, det gjorde du faktiskt. Lutar fisk. Och sen ska vi åka och till Hemtex och köpa lakan till dig. Vad ska fiska? Oh, fisk. Och sen ska få dem att klippa mitt hår. Det luktar rökt fisk, gör det. Fast det luktar ändå ganska gott. Mm. Så, nu ska vi ta en liten nummerlapp här. Och sen ska få dem att klippa mitt hår. Ja, det blir eftermiddag det. Mm. Det är så luftigt. Känns det bra? Nej! Det är för lama. Men tack vare att du tog ditt vaccin så var ju mormor gullig och köpte ett säng. En sänglaka till dig? Ja. Varför lockar man din lilla? Nej, men vi alla har sådana här flanellakan. De är ju helt
Jag har, men det kanske inte är världens bästa skor att gå med heller. Jo, precis det. Så nu ska du köpa dig ett flanelllakan. Det blir mysigt. Hoppas att du kör dubbelt som jag sa. Hit, nu. Mm-hmm. Ja. Jag satsar på sned. Men sen får jag blinka till den då. Vad fint lakan du köpte. Ska jag tvätta det när jag kommer hit? Vi skulle gå till Michelle Company med att köpa en mikrofon. Just det. Jag köper ett tema just för dig. Kom där ut, skynd dig! Oj, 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 oj! Kom! Hej! Hej! Oj, ni var så roligt att komma ut! Och det är Kissy! Du, jakthunden. Låt henne kissa i fred nu. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Men du vet att ingen tycker... Du är som en liten valp. Du är som en liten valp! Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Hej du! Hej älskling! Hej! Ja, nu går vi! Kom nu! Oj, oj, oj! Mandy, kan du gå och kissa också? Kan du gå och kissa också? Oj, oj, oj! Kom nu! Oj, oj, oj! Åh, en fin pinne! Wow! Så, nu så ska jag gå ut till min kära pappa och hjälpa honom med lösdriften. Hailey ska också vara med som moraliskt stöd, typ. Men det är så sjukt konstigt väder även idag, för att det är liksom dimmigt, disigt. Och så kommer det så här små, små, små regn. Så man blir ju liksom blöt, fast det inte regnar. Hej, vovarna! Ja, så nu ska vi... Det regnar fast det inte regnar. Det är skitjobbigt. Har du prov? Nej, jag sitter bara och löter på mig hela tiden. Jag och pappa har varit uppe och byggt på lösdriften. Dock kunde vi inte filma. För det är så rått ute. Jag blir galen. Ja, men alltså, när man kollar i här så ser man att det inte regnar. Men när man går ut så blir man pisseblöt. Det är såhär miniatyrregn typ. Oh my god, det ligger lite sånt där Marc Jacobs-grej. Den är nog lite förstört nu. Från när jag busade mig. Ska du klippa dig? Ja, mamma ska klippa av min hår. Hur känns det med utan lins nu då? Bra. Var det svårt att få ut den? Hur gjorde du? Så. Ja. Jag tror min avdrag. Jag gjorde så. Får du prova sen att stoppa in den i? För jag imorgon. Det är bra att spara liksom så. Men imorgon får du göra det till skolan. Varför inte sova imorgon? För att man ska inte göra det då, det är inte bra. Vad händer om jag däckar då? Däckar? Alltså bara däckar. Somnar på dagen? Ja. Det är nog ingen fara. Nej. Det har Chloe. Det har Chloe. Jag kanske måste borsta mitt hår. Ja, nu är det inte jag som ska springa så lite. Nej. Utan det är du. Jag slipper. Bra eldnings... Nej. Jag ska elda ikväll, tänker jag. Ikväll? Du har prov på fredag. Det är så roligt för Hailey har tjatat att hon ska klippa henne och bara ingen frisör ska inte klippa mig. Jag bara, nej. Nej, skämt att säga, hon är inte en frisör. Hon är ju inte en frisör. Men skitsamma. Så säger hon såhär, klipp allt slita. Det är lite fattigt. Hon har klippt en sån här bit. Hon kommer ju bli liksom, hon kommer ju få panik. När hon inser hur mycket mormor har klippt. Ungefär samma panik som jag får nu med att jag inte har bilnyckeln med mig inte bilen. Ja, jag ska åka och hämta Chloe nu i alla fall. Och nej, jag har inga bilnyckeln med mig. Vi ses snart. Welcome home. Sociala ligan alltså. Vad vi ser nu då? Det var väl skönt? Friskt och fint. I typ två dagar till. Mormor har klippt. Nu tittar jag på. Jag tittar på den. Kissimus 3. Den boken du har. Exakt. Kan du läsa samtidigt? Men nu spelar jag start. Ska du inte visa Chloe hur man stoppar in en lins i ögat? Nej. Snälla. Så, nu ska jag och Chloe gå till... Stallet. Gud, det lät som någonting välter här ute. Vad gör ni? Lysefrön. Det är så ruggigt ute. Men det som är skönt, kan jag tycka någonstans, är att när man väl kommer in sen,
för nu går vi ut. Grejer. Sen ska vi nog gå och vaccinera Hailey och Chloe också idag mot hepatit. Men när man väl kommer in sen så är det så jädra gött att man har liksom varit ute i så många timmar. Och nu är det lite bättre än förut kanske, men det är ändå ruggigt alltså. Men vi ska ta och rida ut och jag ska ta med mig, nu glömde jag det. Oh, jag får ta en påse från stället. Jag ska ta med mig lite vitmossa hemma hade jag tänkt. För att ha till dekoration och annat. Så ja, that's my plan. Och sen ska jag upp på vinden också gå på råttjakt. Det ser jag inte så mycket fram emot. Men jag måste. Men sa inte pappa att, jo, varför går de inte hämta upp då? Joho! Så det ska jag göra också. Men klockan är typ 2:30 typ. Så att vi har en timme på oss att gå ut innan det blir mörkt. Och jag tycker ändå att det ser lite... Jag är fortfarande väldigt svullen alltså. Ja, det hinner lägga sig tills imorgon i tanken. Kämpar vi mot klockan. Oj, oj, oj! Dun, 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 dun. Alltså det är ganska varmt. Men det är rått liksom. Kämpa Lovis. Kom igen, spänn benen och ställ dig upp. Det är jättebra där. Det är perfekt, där är det bra. Superbra. Gud vad stark du har blivit Lovis. Riktigt bra där. Bra där Sandra. Oj. Nu går vi Mandy. Kom med. Nej, nej, nej. Hon blir lika trött hon. Uffa alltså. Ja. Bra Lovis. Nej, Uffa drar inte ner huvudet så. Åh. Ja. Det är bra. Det var så va? Men ändå skönt att få en liten tur så. Så nu är det hemma igen inne och nu är det skålsvall ute. Det är så deppigt. Alltså jag har ju varit på råttjakt. Nu går du och lägger dig. Det är så här, vi har våra hästfoder. Hopp, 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 hopp. På övervåningen, eller på logen liksom, uppe på vinden istället. Och alltså det här är så otroligt. Snälla röra dig ut Reinhold. Gå och lägg dig i din säng tack. Ligg. Så, bra. Och alla marschsäckar har blivit öppnade. Eller ett hål i liksom. Vilket inte är så trevligt då, såklart. Men... idag så fick jag lite nog. Så jag tog upp Rut på vinden. Rut är ju en Jack Russell. Och hon hittade ett bo. Jag fick typ panik. Så ja, vi måste ju ta tag i det. Men jag måste ändå ge en eloge till Rut som faktiskt är... liksom ingen jakthund. Jag har aldrig jagat med henne. Men hon hittade boet direkt. Men snälla rara du. Gå och lägg dig. Hopp i säng. Ligg. Ligg. Men ja. Det var inte så kul. Så nu har vi lite på tag i. För vi kan liksom inte ha en råttfamilj boendes. Som ska äta upp. Liksom, det är ju skadedjur. Men jag tycker ju typ att de är himla gulliga också. Så att, ja. Men de kan väl bo i skogen då, tänker jag spontant. De behöver ju inte bo uppe på våran loge och förstöra all våra hästmat. Men, ja, så är det med det. Men jag har idag också med Hailey varit och köpt ett nytt underlakan till hennes säng. Och det blev så mysigt, ni ska få se. Kolla, hon har det. Ja, men vi ska laga det. Kolla vad mysigt. Jag har 5 kuddar. Ja men alltså det ser så mysigt ut. Det var råttorna.
Nej men lägg av. Vad var det som rasade nu? Det vet jag. Vad som rasade nu. Men nu är det något med lamporna. Nu har Chloe gått och tagit något som jag har sagt vi ska skänka. Chloe. Vad är sänghimlen? Chloe. Vad är det? Vad är sänghimlen? Det säger inte jag. Det där vill jag ha. Okej. Tror jag inte han skänker den då. Mysigt har du där inne. Men det är faktiskt där. Ja, jag ser det. Men vet du, jag tänder en ljus och sitter här inne och målar. Ja, det luktar. Sådana evighetsmålar. Det luktar väldigt gott här inne. Mm, det är för ljusen. Ja, och du har också väldigt fint underlakande. Och fin säng. Jag gillar när det är städat och det. Jag gillar verkligen det med, så jag är väldigt kan glad. Kan du hjälpa mig med sminkbord? Nej, det kan jag faktiskt inte. Det får du... Det är inte så kaosigt ändå, Chloe. Men jag tycker jag har så mycket grejer där på. Nej, fast det har du inte. Faktiskt. Jag köpte såna här pads till dig idag med. Det är mer stökigt här under. Ja. Ja, ja. Ha så mysigt då. Hej då. Vad handlar det om det? Förstod du alla orden och så? Gjorde du verkligen det, Eli? Jag har ju sett filmen så hela idag. Ja, men det är bra att läsa lite grann. Man lär sig väldigt mycket. Det här är en engelsk bok som Hailey läser. Jag tror jag vet vilken det är. Ja. Och sen så läser du en svensk läskig bok. Eller en deckare. Men helt sjukt. Det är en människa i som heter Alina. Alla heter Alina nu för tiden. Mm. Men jag gillar att du läser. Nej, jag inte om. Fast det gör du. Du vill ha det ut. Ja, jag tycker mer din överläpp är roligast. Ja. Din överläpp är roligast. Jag tar bara tappan. Nej, fast du sa att ta allt som är slitet och se att hon klipper en sån här bit. Jag tänkte att hon kommer få ångest. Det är så mycket, Hailey. Det är ett års växt. Ja, men det är också ett år att vara platt. Ja. Morgon och kväll liksom. Vi får sluta platta det. Ja, men jag vet inte hur jag ska använda det där curly. Man curly borstar och sen så lägger man i det och så låter man det torka så. Så, nu är det faktiskt dags att avsluta vloggen från igår. Jag, Robin somnade med Chloe, jag var i stallet och som jag sa så hade vi ju en liten rått incident på vinden. Jag har fått släppa ner alla marssäckar från vinden för det är tydligen bara det de har attackerat. Jag är ju liksom hela vinterns foder där uppe. Och jag hela var uppe och kollade till hur det såg ut när vi var uppe igår kväll. Det drog ut på tiden och ja... To be continue. Alltså jag är ju en sån djurvän så jag går ju sönder av att tanken av att vi liksom måste ta bort det här råttboet. För det är ju skadedjur men de är fortfarande djur. Så det är så här, men de förstör ju också väldigt mycket. Och de kan väl leva ute i skogen i någon liten håla och mysa sig. De behöver ju inte vara just på våran vind i min tanke. Men jag måste säga att jag är så sjukt glad över mitt... fågelbo. Det är roligt att jag säger att det är mitt pris som att det inte är resten av familjens. Det är det ju såklart, men det är jag som den lilla jäken. Vet ni vem som sitter där nu och inte en fågel är där? Ser ni vem som ligger där? Och bara väntar på att det ska komma en liten stackars fågel? Nej. Det är jag, kom då! Missy katten! Rut, kan du gå och säga till katten och inte äta upp småfåglarna? Mm. Så ska den här vara lite redig. Rut, var är katten? Var är katten? Nej, stanna där. Stopp. Det kan vara lite. Vad är det år? Vad är missen? Mandy, kan du ta missen? Ta missen. Ta katten. Ta katten. Roligt, de fattar inte det, för de är ju kompisar med katten. Det var hon! Bra! Men ni får ju jaga bort henne från småfåglarna. Ja, ni kan ju inte vara medbrottslingar. Nej. Ni kan ju inte vara medbrottslingar till katten. Nej, Rut, gå ut! Ja, det är fantastiskt ute i alla fall. Hon är svinsur. Hej!
där så. Hon bara, jag gör inget, jag solar. Jag tänker inte göra något alls. Ingen bus. Man bara, jo det kommer. En modig liten fågel i alla fall som är där. Och så har vi hon. Killer cat so. Ja. Hon skulle vara lite mer som en fågel. Eller som en katt. Helt obrydd. Jag måste också säga så här. Air up. Jag gillar air up väldigt mycket. Men det är mitt sätt att visa med vatten på dagen. Och den här podden tycker jag är så jäkla god. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag tror det är bubbelgum. Men den är svinlo. Men det gör att jag dricker mer vatten. För jag är så sjukt dålig på att dricka vatten på dagen. Men Air Up är faktiskt fantastiskt. Och jag tror att vi kommer ha en rabattkod på Air Up den här månaden. Så håll utkik efter det. Men nu är klockan 9:30 och jag behöver snart faktiskt åka, för att här i Kungälv så på Lundgren så har de fått in sjukt mycket glutenfritt och jag vill verkligen ha glutenfritt, så jag ska faktiskt ta mig en tur med bilen och åka och fixa det. Men jag vill också avsluta vloggen här och nu och säga tusen tack för att ni var någon hundligare ner. Tusen tack för att ni har tittat på den här vloggen och jag tycker ändå det hände, jag har klippt första delen av vloggen men så blev det inget, nu kommer katten. Nu ska jag ta in henne. Men det blev liksom inget avslut. Och då kände jag att jag får göra det nu istället. Okay. Men jag och pappa... Kommer den? Nej, nu drog hon. Men jag och pappa, vi ska fortsätta bygga på lösdriften. Igår kunde jag liksom inte filma. För att det typ regnade hela tiden. Det var så småregn hela tiden. Idag är det ändå sol och fint. Men vi ska fortsätta bygga och grejer där. Och sen så ska vi fixa en massa annat kul. Jag ska också bygga en sak. Men det får ni se i vår nästa video. En juldekoration ska jag fixa med. Som jag är väldigt laddad över. Men tack för att ni tittat. Glöm inte tumma upp videon. Det gör så mycket så allihopa som har kollat ända fram till nu. Klicka en tumme upp och skriv en kommentar. Så svarar jag på det. Puss på er. Ha det så bra. Hejdå.